corner. Sabotage. Okay, set for men for the film on you, I'm not. Oh, nice. Oh, film on you. Film on you. Capture the objective. No, don't move. Har du tänkt med ljusstyrkan lite? Destroy the objective. Färgen. Bra. Använd det här som ett call lite till. De är uppe på taket. Vad var det coolt med den?